En historisk händelse i svensk politik har äntligen inträffat, nämligen att de fyra oppositionspartierna, Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna, för första gången i världshistorien har enats och kommit överens om att tillsammans lämna in ett gemensamt förslag på förändringar som kraftigt skulle minska invandringen till Sverige. Man vill genom flera åtgärder skärpa kraven och göra stora förändringar i den nuvarande migrationslagen. Omröstningen i riksdagens kammare kommer att ske redan nu i juni, är det sagt. I korthet kan man säga att några av dessa förändringar består av följande. Grunden för uppehållstillstånd av humanitära skäl ska begränsas. Krav på kunskap i svenska och samhällskunskap ska enligt en ny lag uppfyllas för att permanenta uppehållstillstånd överhuvudtaget ska kunna beviljas framöver. Även begränsning och skärpta krav på försörjning vid anhörig invandring med mera. Det dröjde ju inte många minuter innan det kom negativ kritik och mothugg angående denna överenskommelse från bland annat statsminister Stefan Löfven och Annie Lööf med flera. Kanske inte helt otippat nu när de för första gången bör känna sig allvarligt hotade till att förlora makten, nu när flera partier tycks ha vaknat och gemensamt vill göra förändringar i lagen. Detta är ett försök att rädda vårt land som under lång tid har varit på väg mot avgrunden på grund av en extremt naiv och totalt ansvarslös migrationspolitik. En politik som banat vägen för ett Sverige som faktiskt är på väg mot en fullständig katastrof. Jag och många med mig ser med stor spänning och förhoppning fram mot resultatet och utfallet utav denna unika omröstning i juni. Detta var allt från Sveriges Forum för denna gången, men vi har ständigt nya spännande reportage på gång, så glöm inte att prenumerera på kanalen. Ge en tumme upp till avsnittet och glöm inte att kommentera med dina åsikter om innehållet med mera. Tipsa gärna om idéer till kommande program och glöm inte att berätta för dem du känner om Sveriges Forum. Har du några idéer kan du mejla dem på tips@sverigesforum.se. Om du vill göra ännu mer för att arbetet med Sveriges Forum ska kunna fortsätta så får du jättegärna även donera en slant via Swish. Stort tack för att du tittar på Sveriges Forum. På återseende.